faktiskt jag. Jag får dö när jag såg det. Jag kommer att få plats på nya pris. Det blir jag inte. Nu ska jag ringa dem. För det kan ju vara. 5 sekunder tar du att springa runt bålet, du. Du är en snabbis. Han är inte lik sig. Hur söt han är. Är du inte lik dig? Nej, det är han. Han påminner om någon. Ja, men vi. Han är lik Ronja. Nej. Är han inte.